Välkomna! Välkommen till... Jag springer. Zombieslakt. Vart fan ska du? Vänta, springer du inte lätt efter någon? Ingen svarar av alla 60 pers som är inne. Eller hur? Så jag skjuter med flärgan. De kanske fattar in i... att, att ni försöker baita dem. Säg ja den eller? Nej, låt det vara. Världens sämsta bait. Let's meet! Så skriver du i stan och grejer. Second floor building! Så sitter vi redo. Jag har inte sett en enda spelare i denna staden än så länge. Nej, inga döda zombies heller. Där kom vi gick innan. Där är det några döda zombies i alla fall. Vart? Eller de ligger nere i alla fall. Det är de inte döda. Vart ser du dem? Och till höger där vi... Kommer du ihåg där vi gick in förut? Förra sen vi... Vid de med bilarna. Ja, jag ser. Jag vill fightas lite nu. Så jag får dö i strid. Ja. Ska vi skjuta... Vi går in i en byggnad och bara skjuter på zombies typ. Locka till oss någonting. Ja. Nej, vi borde inte sett... vara så här öppet. Nej. Men jag ser inga spelare någonstans eller? Insurance agency. Lol. Jag har ingen kniv framme nu, jag har bara vapen. Så... Samma. Ja, jag har pickaxe. Jag med. Finns ingenting här inne va? Nej. Jag låter mig gå upp och vila lite. Kan vi inte springa in på ihop på en grupp av pang? Alltså. Jag är nere för byggnaden, vart är ni? Jag är uppe i byggnaden fortfarande, men... Ja, där är du. Mar. Jag står här med repeller bakom honom. Ja, man vill ju bara avfyra ett skott alltså. Men hitta någon så jag får skjuta han. I want a weapon, I mean blue right or so. Vad är blue right? Blue där uppe, Blue Ridge, tror jag det. Oh! Det var något som sköt. Och jag. Han flög som fan den där sommaren sen. Asså! Alltså, du skjuter utan att säga till. Jag blir livet. Du är sån jävla nöt. Jag skjuter. Kolla han flyger. Nej. Vad gör du? Okej, jag är en ni uppe eller nere? Vi är nere, ute på gatan. Springer runt här. Det var det Blue Ridge. Like. Det är långt därifrån. Oh yeah! Alla utan Nord har skjutit, men jag har inte skjutit med mitt big vapen än. Här har vi en zombie bakom mig. Jag har två zombies bakom mig. Vad är det? Åh, vilken sniper! Manne polis alltså. Marinmanne, kör igen. Jag vill spara skott faktiskt, jag orkar inte. Det var roligt att skjuta faktiskt. Ja, det var det. Helt jävla uppkämsad. Som du har flög. Åh, vad jag löste teamkillet om varför. Snacka om att ta triggerfinger alltså. Där borta. Nu jävla aggar vi på oss. Vi kanske bara skrämmer bort folk när vi gör så här. Ser ni dem här? Oh my god! Oh my god! Jävla vad du har aggrat! Kolla på andra sidan! Nej, inte mer! Spring! Oh my god! Ja, ni har inte aggrat lite. Jag kan inte springa mer. Oh my god. Skjut honom också, han får dö för oss. Offra honom. Du kan inte stå med hampan, du. Asså! Hjälp mig.
HS, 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 4, 5, 7. 4, 5, 7. Har ni någon som... Det där! Janne kommer dö! Lämna han! Nej, jag räddar dig! Lämna han! Nej! Dem. Ta dem, vi kan ta dem. Jag måste ta upp min pistol. Jag har 10 skott kvar, jag vill ha dem till en spelare. Han slog mig, han slog mig. Fuck you. Vi döpte allihopa. Går du fan? Vad är inte uppställd? Vilken jävla slack. Jag gråter för mycket, bara rinner i ögonen. Vad var det? De skjuter på oss! Ja! Vilka då? Jag vet inte, där borta någonstans. De är en fet jävla... Jag tror det sitter sniper på bron faktiskt. Ja, på bron är det någon stycken. Ja. Mannen ser syran. Jag har inga skott! Jag ser inte, vart är han? Var på bron? Ja, bron är han på. Zombie bakom oss tar han. Ja, bara. Där han, ser han. Ska vi försöka ta oss dit eller? Får aldrig att träffa med den här utan sikte. Där uppe sa han. Jag måste ha en mil. Han typ är Joe. Där, det är Uga. De är på bron, ja. Du skjuter också på han. Nordahl, du skjuter. Det är många, men det är 1, 2, 3. Ja, det är många. Det oh my god! Det är många där borta. Åh, herregud! Ser ni det? Lång. Plan. Nej, lång har jag. Fan, vad intensivt detta blev. Det är många där uppe, ja. Var är Nordahl? Ja, jag kommer försöka springa framåt nu. Jag går ner här. Oh, vad nära det var. Att han träffar dig? Ja. Och de är uppe och skjuter fortfarande. De är uppe, de går framåt, tror jag. Skitmånga. Oj, vad många de är, ja. Vad sa du? De är jättemånga. Ja, vad skitmånga. Åh, jävlar vad de skjuter. Några av dem har aggrat ner mot oss, vad som du vet. Några har sprang. Jag satte han! Ah! Jag satte han, en av dem. Dog han? Jag fick dubbla hit, Marcus, då. Jag kom dö. Åh, vad död jag är. Dog är du död, mannen? Nej, jag lever. Nej, jag kommer dö. Bra. Jag lever, men jag har jättelite HP. Jag har jättelite HP, ingen mat. Ja, ska vi kämpa för livet eller? Jag har 9-8 skott kvar. Jag fick en på bron, alltså helt ärligt, han måste ha dött. Ja. Det får... Dog du? Jävlar. Då dog man. Och han la sniper. Jag dog, ja. Han la mig. Jag hade kikarsikte så jag såg skottet in i pannan på mig. Helvete. Vart är du? Vart bor du, mannen? Han dog här. Var du på andra våningen? Tredje? Nej, första. Han var längst. Första. Det ligger vapen där med skott i. Fan också! Har du vapen alltså? Men de har sniper där uppe. En bra sniper. Ska vi liva servern kanske? Här ska fan inte livas något. Men jag har en känsla av att de försöker flanka oss på berget där. Ja. Åh jävlar! Vad fan det är du som skjuter? Fan. Det blir... Nu kommer polisen här. Men det här var ju roligt när det var så många. Det blev intens. De är inte kvar på bron. Nej, de arbetar sig runt, tror jag. Ska vi agra upp på kullen, eller? Och möta dem? Vänta då, jag kommer ner. Haka på! Jag har ingen stamina. Akta för snipers, bara. Du är där, Halle. Jag är på väg upp för kullen nu. Jag lovar att de försöker flanka oss. Utan jävla tvekan. Fan, vad bra. Ja, det är någon som skjuter nu. Ja, de är här vid kullen. Men han hade, en av dem har en jättesniper. Ja, han träffar mig i pannan, kan jag säga. Jag har 10 skott nu. Jag tror han träffar mig in i min där, jag såg han. Han såg nog mig också, fan med. Där uppe är han, jag ser han. Jag träffar han. En dog då, nej. Ja, jag ska skott på den här. Han måste flyga. Jävlar vad de skjuter! Mycket skott har du egentligen? Jag har inga skott kvar längre, tror jag. Vänta. Nej. Jag har fan en knife, nej fan, ta.
fan och springer upp döden. De ligger där uppe, alltså de är tre, jag såg minst tre personer. Jag träffade en kille flera gånger, ja där en till, nej vad många de är. De var nio pers som jag såg. Där uppe, jag ser dem. Jag ser dem. Som sagt, det var nio pers som jag såg. Det är inga mer kul än något vapen alls. Ja, där är jag död. Är det inga fler kul alls? Ja, han var nära. Jag ska fan, vi skulle inte wasteat ammon på kukzombies. Jävla retard move alltså. Jag drog... Nej, nu kommer jag dö av zombies. Alla skott i pistolen. Och 10 skott i min